Han döpte detta fenomen till oligarkins järnlag. Oligarkins järnlag. De gick på partimötena. Partimötena hade betydelse. Vad medborgarna, medlemmarna sa, spelade roll. Och alla de här stora, riktigt dyra projekterna som vi driver, som drivs i Sverige, de är ju initierade och försvarade utav politikerväldet. Det kommer inte från medborgarna det där. Hej alla dissidenter och vanligt folk. Jag heter Per Ström och är oberoende dissident. Välkommen till Nu fan räcker det! Idag har kanalen en väldigt spännande gäst, Patrik Engelau. Han är företagare och en nestor i svensk samhällsdebatt. Patrik har skrivit massor av böcker och driver debattsajten Det goda samhället. Idag ska han och jag prata om hur Sverige och svensk politik har utvecklat sig de senaste 100 åren och varför. Patrik har väldigt bestämda åsikter om vad som har gått snett. Patrik, för 40 år sedan så myntade du begreppet politikerväldet. Vad menar du med det? Ja, det var en historiebok som jag skrev som heter På spaning efter moder Sveas själ. Det intressanta, och den historiebok som började på 1200-talet och gick fram till nu, och lite ytterligare framåt. Men det som är spännande som jag upptäckte då, som jag inte hade varit klart medveten om, det var att det har funnits ett antal perioder, ja det vet man ju, perioder i svensk historia som har benämnts ungefär på samma sätt av olika historieförfattare. Det var folkungatiden och stormannatiden och Kalmarunionen och Vasatiden och stormaktstiden. Hela gänget, va? Men historien hade ju inte tagit slut, sa jag till mig. Utan vi lever i historien. Och vad heter då den tiden som vi nu lever i? Och det var på det viset jag kom fram till, jag kan föra resonemanget, på det viset jag kom fram till det här, den här idén om ett nytt namn på vår epok som politikerväldet. Och bakgrunden till det är egentligen att i och med från 1800-talets slut så hade vi ett statsskick i Sverige. Nu talar jag bara om Sverige, men mönstret finns mer eller mindre likartat även i andra, i alla fall europeiska länder. Vi hade en ordning där de som bestämde i Sverige var i stort sett, det här är förenklat, men det får man leva med. I stort sett så var det kapitalisterna och de stora jordägarna. Och de bildade riksdagen, de satt i riksdagen. Och de var i allmänhet i regeringsställning, så de bestämde där. Nu är det klart att en makthavare är inte alltid personligt närvarande. Det kan han inte vara. Om du är företagare och ett antal fabriker kan du inte vara i alla fabrikerna på en gång och bestämma allting. Utan då får du anställa en anställd, en vd-direktör, förman, vad du vill, som är där och sköter rulliansen medan du inte är där. Men det är oerhört viktigt för den här ägaren att hålla koll på vad de underlydande sysselsätter sig med. Och det är likadant i överförd bemärkelse med politiken. När demokratin slog igenom, och demokratin, det betyder att vanliga människor som du och jag, att det var vi som skulle styra för första gången. Det hade jag aldrig inträffat tidigare. Men det var vi som skulle styra, och vi styrde då genom att rösta fram ett ombud. Men sen gällde det ju för oss att se till att de där ombuden inte tog makten ifrån oss. Därför att det är annars det naturliga. Det var en liten utvikning där. En tysk sociolog som heter Robert Michels, han studerade det tyska socialdemokratiska partiet i början på 1900-talet. Och det var ju också
det tyska socialdemokratiska partiet var ju också en demokratisk organisation i märkelsen att de hade en massa medlemmar som bestämde. Och de hade ju ett jobb att gå till på dagarna, så de kunde ju inte delta i verksamhetens dagliga hantering, utan då anställde de ombud som skulle sköta den här fackföreningen åt dem. Och vad Michels upptäckte över en 10 eller 20 års period, det var det att ägarna, de ansvariga, nämligen fackförbundets medlemmar, de fick så småningom allt mindre att säga till om, därför att det var deras anställda ombud som tog kontrollen. Därför att de anställda ombuden var där, de visste var blanketterna låg och de hade kontakterna och så vidare, så vidare, så vidare. Så arbetarna, ägarna ska vi säga, utav den här fackföreningen, de kom på mötena och tyckte någonting hit eller dit, men de förlorade gradvis makten. Och det där, Michels, den här författaren, sociologen jag pratar om, han döpte detta fenomen till oligarkins järnlag. Och det är en av de grundläggande sociologiska principerna även idag. Och för några tiotal år sedan så var det en svensk som fick Nobelpriset i ekonomi på precis samma observation. Som inte låter så himla märkvärdig i och för sig. Kunde man ha tänkt ut själv, och det hade man också. Men ändå, det känns bra att få saker och ting vetenskapligt bevisade. Om du uppskattar det jag gör, så överväg gärna att stödja min kanal ekonomiskt. Då kan jag fortsätta göra filmer och du bidrar till kampen mot den politiska dårskapen. Jag vill rikta ett jättestort tack till de snälla människor som stödjer mig. Så den enkla sammanfattningen och poängen som jag försöker göra, det är det att alltså, ägare, i det här fallet medborgare som då förutsätts äga landet, vi måste hålla ögonen på och kontroll på våra ombud som vi skickar till riksdagen för att administrera landet åt oss. Och gör vi inte det, säger vetenskapen, så kan vi vara säkra på att de tar makten ifrån oss. Och hur har det gått? Och det har de gjort. Jag har kallat den, för det är en ny epok, va? Men om vi ser tidsmässigt, så var det så att det här har inte uppstått över en natt. Jag menar, när demokratin startade, när det nu var 1920, 1921, när kvinnor fick rösträtt och så vidare, då var det ju mera demokratiskt i bemärkelsen att medborgarna spelade roll. Politikerna var faktiskt ombud och var faktiskt beroende av medlemmarna. Bara sådana banala saker som att de var beroende av att få betalt utav sina medlemmar. Om de inte skötte så fick de inga pengar. En kommentar i efterhand från min sida. Jag tror att boven i dramat är det statliga partistödet. För det gör att partierna kan strunta i vad medlemmarna, alltså folket, tycker. Om partierna istället skulle tvingas skaffa pengar för sin verksamhet från medlemmarna, skulle de vara piskade och följa folkets åsikter. Då skulle vi till exempel inte ha någon massinvandring. Det är mycket intressant att Medborgerlig Samling skriver i sitt partiprogram att partistödet bör börja trappas ner för att slutligen avskaffas. Ursäkta, Patrik, att jag avbröt dig. Nu har alltså gradvis och så där, under årtiondena, så har politikerna strävat efter att tillskansa sig makt och göra sig allt mer oberoende utav folket. Jag menar, partierna förlorar medlemmar, för det är ingen som tycker det är kul att gå dit i alla fall. Politikerna har slutat vara beroende av medborgarnas ekonomiska bidrag, utan de skickar ut Skatteverket och hem tvångshämta pengarna i din plånbok och så vidare och så vidare. Och nu har vi fått, sen kom den där utvecklingen, nådde en kulmen, brukar jag säga, i och med den senaste regeringsformen, som liksom bara blåste förbi utan att det diskuterades överhuvudtaget. Vet du när den kom? 1974. Ja, bra. Det är inte så många som vet. Men då kom den, och den stadfäster
vad ska vi säga, den här politikermakten, det vill säga ombudens kontroll. Den beskriver hur oligarkins järnlag ska fungera i praktiken. Och på det viset är det. Så nu har vi medborgare blivit snuvade på demokratin? Ja, det kan man kanske säga. Ja, det, alltså, som den var tänkt att fungera från början. Och som jag tror, även om jag inte var med då på 20-talet och 30-talet. Men jag tror att den faktiskt funkade mera så. Partierna var dels... Alltså då, partierna var mycket mer lyhörda för sina, de grupper som de förutsattes representera. De gick på partimötena, partimötena hade betydelse. Vad medborgarna, medlemmarna sa, spelade roll. Och det fanns inte den där... Alltså, och det var också en skillnad mellan representanterna, ombuden från olika partier. Det var skillnad på en bondeförbundare och en moderat och en socialdemokrat. De hade olika politik. Nu blir det allt mindre så. De blir allt mer lika varandra. De, om man ska lite vulgär kan jag säga, de bor allihopa i Stockholms innerstad. Och eftersom det är staten som betalar deras lön. Tidigare var det ju inte staten, utan det var ju uppdragsgivarna, det vill säga medlemmarna, som betalade vad de fick. Eftersom det är staten som betalar deras lön så tjänar alla precis lika mycket och bor på samma sätt och så vidare. Deras levnadssituation är så pass lik, så det är konstigt om de inte utvecklade ungefär samma typ av tänkande. Och det är ju där vi står, va? Och det här har inte jag bevisat på något sätt, men jag pratar med mycket människor och de flesta är väl överens att politikerna har allt mer på senare årtionden avskärmat sig som en särskild, vad ska jag säga, elit eller i alla fall grupp i samhället där det inte är så himla lätt, och om man lyssnar på dem så är det inte så himla lätt att avgöra vilket parti de tillhör. Ibland går det, men i övrigt så är det ganska svårt därför att de är, ja. De har väldigt likartade uppfattningar om hur saker och ting ska skötas. Intressant. Tror du att vi medborgare kan och kommer att ta tillbaka makten från politikerväldet? Ja, jag vet inte. Det där med framtiden, du vet. Det är himla svårt. Vad som kommer att hända, alltså det, grejen är ju den att de gradvis så har de strävat efter att lägga under sig större och större delar av tillvaron som de bestämmer över. Och det är väl ett mänskligt drag det där, att man gillar att få mer att göra, man gillar att få mer makt och så vidare. Man utnyttjar de möjligheter man har att skaffa sig mer makt. Och politikerna har ju sen demokratin slog igenom på 20-talet, så har de ju gradvis skaffat sig mer makt. Jag menar, hela välfärdssystemet är ju ett utslag för det där. Välfärdssystemet innebar bland annat att sådana, till exempel sjukkassor, begravningskassor och vad du vill, som hade uppstått spontant runt omkring på många ställen i landet, de samordnades och lades under statlig kontroll och statlig reglering, så småningom statlig finansiering också och så vidare. Så att det var en metod varigenom politikerna tog sig kontroll över en del av tillvaron som medborgarna tidigare hade skött mer privat och mer amatörmässigt sätt. Då kan man ju säga att det blev mycket bättre. Alltså, den är statligt organiserade, reglerade och så vidare. Välfärdsstaten funkar bättre än den där gamla. Det går att diskutera. Gradvis har det ju blivit så att de har flyttat fram positionerna. Det var så tydligt när demokratin slog igenom att skatterna gick i taket. Va? Det gick på bara 10 år, så kan man se liksom skalor över hur skatterna ökar. Och varför ökade skatterna då? Jo, därför att de gamla makthavarna, fabrikskapitalisterna och de stora jordägarna, de tyckte inte om skatter. Därför att hade den som skulle betala vore de själva.
Så därför höll de skatterna nere. Och då ser man också skattekvoten, alltså den andel av bruttonationalprodukten som kontrolleras av politiker, det vill säga hur mycket de plockar in i skatt. Det, början på 1900-talet så gick det aldrig över 5-6 BNP-procent. 5-6, det är ingenting. Och så fort demokratin slår igenom, då blir det ju i stort sett de fattiga som bestämmer. De är flest. Och de har naturligtvis inget emot höga skatter, för det är inte de som betalar de höga skatterna. Och då ser vi också hur skattetrycket ökar. Jag säger inte att det är dåligt eller bra, jag bara konstaterar att det faktiskt var så. Och sen dess, eller vad ska jag säga, politikerna tycker om, de driver såna här stora byråkratiska apparater, Försäkringskassan och Migrationsverket och allihopa. Hela välfärdsstaten är ju en jättelik offentlig apparat som säkert har gjort oerhört mycket bra. Men som kostar en väldig massa pengar och som har en inneboende lust att hela tiden växa och bli större. Det är en annan sån här, nu ska jag inte dränka det med sociologiska grundlagar, men det är en annan sån här sociologisk grundlag att anslagsfinansierade organisationer hela tiden strävar efter att bli större och större kopior av sig själva. Så de vill hela tiden öka sina budgetar så de ska kunna göra mera saker. Och det är ett kapitel för sig. En närliggande sak som jag skulle vilja ta upp är det här med höger-vänster-skalan. Jag tycker ju att den inte är relevant längre som huvudindelning i politiken. Vad säger du om det, Patrik? Ja, det där är väldigt intressant tycker jag. Därför att frågan är var den kom ifrån. Ja, ursprungligen då i franska revolutionen, de som satt till höger och de som satt till vänster. Men den som har inrättat den moderna varianten av höger-vänsterskalan tror i alla fall var Karl Marx. Eftersom han gjorde en analys av samhället, inte bara vårt utan även tidigare samhällen. Men där det finns i huvudsak två motsatta sociala krafter som bekämpar varandra. Och på hans tid, han beskrev sitt samhälle som ett utslag utav en historisk kamp mellan kapitalet och arbetarklassen. Alltså kapital mot arbetarklass. Och han påstod att, och det där skulle då få vissa konsekvenser, men han sa att det är de två som bestämmer. Det, historiens framtid kommer att avgöras av kampen mellan dessa två. Och så sa han att kapitalisterna fram till då, mitten på 1800-talet, hade gjort mycket nyttigt, men de var slut nu som progressiv kraft. Och därför skulle de vara tvungna att bli ersatta av arbetarklassen, som han ansåg representerade framtiden. Okej. Det var de två klasserna. Arbete, eller kapital mot arbete. Och det har ju faktiskt blivit så att den tolkningen har blivit, vad ska jag kalla för, stilbildande. När du och jag växte upp så var det ju liksom ingen tvekan om att huvudmotsättningen gick mellan kapital och arbete. Vi såg det överallt, vi såg det på partiernas sammansättning. Det fanns borgerliga partier och det fanns socialistiska partier. Det fanns borgerliga tidningar, det fanns socialistiska tidningar. Och borgerligheten och socialismen var distinkt och olika. Och det berodde ju på att det följde hela vårt sätt att tolka samhället. Följde den här Marx-analys. Att man kan säga om man vill att Marx hade rätt i varje fall då. Sen har det allt mindre blivit så. Och då frågar man så här, jaha, varför har det blivit mindre så? Och till att börja med så kan man ju gå och fråga folk vad de tycker. Och då visar sig det nästan alla håller med om att förut så var det vänster mot höger. Alltså vänster var ju då arbetarklassen och höger var ju de andra. Det var faktiskt så att det gick en skiljelinje mellan de här. De var olika. Och så säger jag, så var det förut. Är det så nu då? Frågar jag.
Och sen, nej, det är det inte, så. Det är det nog inte. Hur är det då? Ja, det är nästan ingen som vet vad de tyckte. De har inte tänkt på det. Eftersom vi fortfarande på något slentrianmässigt, om man ser på tv och radio och så vidare, så pratar de ju om höger- och vänsterblock och sånt där. Fastän det är ingen riktigt som kan förklara var den där skillnaden ligger. Det är bara det att det är ett sätt att stämpla dem och beteckna dem som inövat. Så att... Och Sverigedemokraterna brukar ju kallas extremhöger, fast de inte är höger alls. De är ju närmast socialdemokratiska på höger-vänsterskalan. Ja, de är, om, det är ett stickspår i och för sig, va? Men det är ju riktigt. Så, Sverigedemokraterna är ju ganska mycket, ganska som du säger, ganska lika i många avseenden socialdemokraterna. Det ser man ju också när man ser vilka det är som har röstat på Sverigedemokraterna. Ser det till stor del avhoppade sossar. Så visst är det så. Men vad höll jag på att säga? Ja, och då när vi hamnar i en situation där de gamla beteckningarna på olika stridande, får man anta, grupper, när de inte längre stämmer, då får vi leta efter nya. Och då tror jag att de som strider om det ekonomiska överskottet, om resurserna, om du så vill, det är faktiskt å ena sidan det här politikerväldet som hela tiden som har enat sig och blivit en enhet, och likadana, nästan överdrivet, men till stor del likadana, och de vill hela tiden ha en ökande andel av BNP, och de ligger nu, det de kontrollerar av BNP är strax under 50%, 47% eller någonting sådär, har faktiskt legat högre. Men har i någon mån sjunkit ner lite. Det är å ena sidan dem, å andra sidan de normala skattebetalarna som du och jag. Vi som ska finansiera det här systemet, det här politikerväldet, det här samhället vi har. Och att tala om att vi finansierar är ju inte nödvändigtvis att kritisera det, även om vi kan göra det också. Trots allt, vi måste ha någon sorts stat som måste ha en slant för att den ska sköta rättsväsendet, den ska finansiera polisen, den ska bygga vägar och allt möjligt sånt där. Men det, återigen gäller principen att man måste hålla tummen i ögat på dem så att de sköter vårt land på det bästa sättet, så att det inte blir så förskräckligt dyrt och att de inte tar sig friheter. Och där tycker jag att det brister. Som väl jag antar att du tycker också. Det slösas bort en massa utav mina pengar och dina pengar i onödan. Absolut. Till exempel invandringsprojektet. Och alla de här stora, riktigt dyra projekterna som vi driver. Som drivs i Sverige. De är ju... initierade och försvarade utav politikerväldet. Det kommer inte från medborgarna det där. Med den här invandringsvågen till exempel, det är inget medborgarprojekt. Det är inte medborgarna som har hittat på att vi ska göra det. Utan det är någonting som medborgarna motvilligt, finns undantag förstås. Men på det hela taget är det någonting som medborgarna motvilligt betalar för, därför att politikerna älskar det här projektet. Och ett annat likartat projekt, det är ju det här med miljön. Som en del blir väl galna för att säga det om de lyssnar på det här överhuvudtaget. Men det är också en sån där, någonting som politikerna har hittat på. Hittat på, säger jag, när jag säger, det har de inte hittat på, det är vetenskap. Jaha, det går att diskutera det länge som helst, men vi gör inte det nu tycker jag. Men i vilket fall så är det är politikerna som driver på. Det är politikerna som finansierar den information som vi får, som går ut på att jorden kommer att gå under utav klimatskäl inom 10 år. Jag tror att det är så att varje makthavare måste hitta skäl för sitt eget maktinnehav. De måste bevisa att de är nyttiga för den som har tillsatt dem.
Och det är klart att om vi går tillbaka till 1600-talet där man ansåg att kungamakten var absolut, det vill säga tillsatt av Gud, då behövde en sån kung, Gustav Vasa var ju det, jag tror han var tillsatt av Gud, men hans söner tillsatt av Gud, ansåg sig vara tillsatt av Gud, då behöver de ju inte ursäkta sig inför folket och sådär, utan det är ju Gud som bestämmer. Om folket tog sig emot, och det gjorde de ju faktiskt också, de här kungarna, om folket kom och protesterade, så sa de, ja men det är Gud som har tillsatt mig, här går inte att bråka, är det någon som försöker göra uppror, då är det om i huvudet, det är Guds vilja och så här. Men här är det inte så, här är det ingen Gud, det är våra politiker, de är inte tillsatta av Gud, utan de är tillsatta en gång var fjärde år. Det är enda gången som folket har någonting att säga till om. Men den dagen så har de det. Har vi det. Men då är det ju... Det gäller ju för politikerna att de under tiden övertygar oss om att de gör oundgängliga, betydelsefulla, superviktiga saker. Och om de först råkar lyckas skrämma oss att tro att jorden kommer att gå under inom 10 år. Om vi tror på det, då är det klart att då gör vi inget motstånd när de hittar på precis vad som helst för att förändra samhället. Vi är skiträdda. Och de kommer säga att de har en lösning. Och då säger jag, har de någon lösning? Jag har varför ingen, vi får lita på deras lösning. Och där bryter vi, för Patriks synpunkter på klimatfrågan ska bli en separat film. Skriv gärna upp dig på mitt nyhetsbrev. Det finns en länk i beskrivningen här nedan. Och, som sagt, om du uppskattar det jag gör, så överväg gärna att stödja min kanal ekonomiskt. Då kan jag fortsätta göra filmer och du bidrar i kampen mot den politiska dårskapen. Jag vill rikta ett jättestort tack till de snälla människor som stödjer mig. Ha det gott, vi ses i rutan. Kampen går vidare. Nu fan räcker det!